Tjena. Välkommen till Över ett glas. Jag har lite hög volym. Jag får fiffa där. Oj. Kör Maiden idag. Så de kommer börja grina. YouTube och alla rättighetshitlers. Ni ser själva. Grebbestad Lunator. Jag var på jakt på den här förut. Men inte fått tag på den. Nu kom årets utgåva. Och vem är där och nappar? Ah, moa. Så nu har jag en rackare. Däremot så är det här... Den är ju klassiskt hyllad, det är från Grebbestads bryggeri. Vi har druckit från Grebbestads flera gånger tidigare. Det har varit både bra och anus. Eller nej, inte anus. Men det har varit varierande. Några har varit bra, några har varit sämre. Och det här klassas ju som en dubbelbock. Det kan ju vara... Ja, både och. Det är ett svårt ölspann. Det kan vara fantastiskt och en hel massa smaker som bara är fulla av kärlek. Och det kan smaka Mariestads Old Dogs. Så det är lite lotteri stil av öl. Men jag har hört bra om den här, så jag hoppas. Vackert. Vet ni? Den imponerade inte jättemycket på mig. Nu blir jag nervös. Jag vill ju att den här ska vara bra. Och en mygga. Börjar komma. These colors don't run. These colors don't run. 7,9%. 30 spänn, 35 IBU. Det är en bra maltbas. Det ska det vara den här. Det ska de vara i de här. Det hör till. Men sen kan det vara... Fan, jag tycker inte doften säger att den kommer vara så bra. Vi prövar. Hej. Alltså, den är bra och den är mycket bättre än många andra, för det finns en väldigt en bränd kola söt ton här, som det kan vara i dubbelbock, och den är ju liksom hästlängder bättre än många andra bocköl och kraftiga bocköl eller dubbelbock klassade öl. Det är inget snack om saken, men ja, är den så jävla bra som jag trodde? Nej, den är nog som den ska, så att säga. Men det blir för sött för mig i den här stilen. Det finns en jättestabil maltbas och den här söta, som det ska vara i de här, den sitter jättelänge och den är väldigt påtaglig. Men det är för mycket för min mun, så det här kan kännas taskigt kanske att säga. Men så jag måste ju säga vad jag tycker. Jag tycker inte att den är jättebra. Lunator är dubbelbocken som var bryggmästare sätter under årets första fullmåne. Bra eftersom den heter Lunator. Sedan får ölet jäsa i lugn takt och ju lagom till våren kommit till Grebbestad är det dags för tappning. Lunator har en välbalanserad fyllighet och tydlig eftersmak av malt och humletoner. Servera ölet i konjakskupa, det har ju inte jag gjort. Så det är det som är felet alltså. Och njut av ett unikt vårtecken från Bohuslän. Jag tycker, ja... sådär. Nu är allt med den här feelgood-stämningen och ölen slut. Tydligen så tog minnet slut. Den säger inte till, utan den fortsätter. Så jag fortsätter göra programmen i goda ord. Sen har det inte funkat. Den har ändå inte funkat. Den bryter där. Vad har jag sagt? Vad har jag gjort? Vad har jag gjort för betyg? Ingen aning. Jag överför det här till datorn. Då hänger sig datorn. Jag slår på den, mördar den, hoppar på den. Det hjälper inte. Inget startar. Jag vill lyssna på lite musik i alla fall. Det gjorde jag via datorn. Nej. Tror ni den lirar med högtalaren då? Nej, klart som fan den inte gör det.
få igång allting efter 1000 år. Och det går inte. Ja. Ja, vad har jag sagt nu? Jag vet ju inte vart ens det böt. Och vad ska jag göra? Ja, jag gav den betyg 3,25. Ja, hur kul var det att se då? Jävla fitt grejer. Kan något bara fungera? Har ni en sån jävla horbra kväll här och bara sitter och myser och har det bra? Sen ska allt jävlas. Då bara tvärdö, jävla fitt humör. Måste det vara så? Hur kan det alltid vara så? Kan det inte bara gå bra en enda jävla gång? Mm, 3,25 på Lunator. Så allt jag har sagt och gjort här så det är bara att... Ja, nej men det var det. Ni kan lyssna här ute. Nej just det kan ni inte ha gjort. Lunator är dubbelbocken som var sen resetter under första fullmånen sedan för ölet jäsa. I lugn takt och lagom till våren kommer till Grebbestad dags för tappning. Lunator är välbalanserad. Välbalanserad fyllighet, tydlig edelsmak, ska dricka konjaktjupa. Det hade jag inte, ett unikt vårtecken. Det är inget jävla vårtecken. Komplex maltingsmak med smött och inslag av torkade dadlar, chokladrussin, bort kaffe, bort bröd. Så jag hittade inte allt det där. Du kan dra åt helvete. Antrapsnittet 3,55, rate beer 3,38. 75 i stil, 73 overall. Jag gav 3,25. Alla kan fara åt helvete. Jävla kukgrejer. Fungerar bara. Fitta! Det var en jävligt bra recension. Fans kukhuvud.